Sången den går från högra sidan till våren står. Sången den går. Det är fullsatt och det börjar nu byggas upp en stämning som är en av de bästa. 4-2 läge för hemmalaget. Ullström är puckhållare. Håller i, spelar där för Excel. Räddning, pucken så nära bär på returen. Där Rahimi låg vid mållinjen och möjligen räddade Viktor Andrén i den situationen. Engvall spelar inne framför kastet. Där Tedenby, där Andrén, där Tedenby, där Andrén. Och pucken slås undan. Reese över på andra sidan, där kommer skottet från Topiakola. Den var inte långt borta, var den i målramen till och med. Nytt skott kommer, André behöver inte ingripa. Jakola för nytt nedlägg. Persson, uppspel, Kinnimin förlänger in. Här är ett bra läge, och det är mål! Här kommer borta ledningen! Där Andrei Kalyov skjuter 1-0 för Växjö. Stutten in framför, och där är Nils Karlberg. Nej, det är washout. Det är washout från Per Claesson. På magen, Erik Andersson är den andra. Var är pucken då? Den är någonstans där under Andersson. Kinnimin jagar efter. Spelar in i mitten. Här är Pontus Netterberg som prickskjuter. 2-0 Växjö. Målen nummer där till överläge igen. Pontus Netterberg heter målskytten. Pilot. Skjuter inte. Gör Elliot det? Nej. Pilot. Där kommer skottet och då är det reducerat. 1-2. Lawrence Pilot. Ta bort den lagen. Vigren får igenom den passningen för Oskarsson. Så är det bort! Ja, det är möjligt att det är rätt melodi mot Växjös fruktade powerplay. Här kommer ändå Kalyov. Kalyov kommer inte igenom. Här kanske det är ett straffslag. Eller utvisning. En hakning. Signalerar Daniel Winge. Ullström. Spelar för Stenlund. Och Andrén klarar. Pucken nu för Reese. Vilka lägen. Vilket tryck. Reese skjuter i bollen. Nej, det är ramen. I stolpen för Reese. Stenlund. Reese. Stenlund. En linjedomare. Lundberg snabbt byter. Kommer Tedenby. Tedenby utmanar. Tedenby kommer skott i mål. Mattias Stenemyr gör 3-2 för hemmalaget. Efter 16-0-6. Tedenby. Vilken artist. Mattias... Vad säger du om den här hockeymatchen? Nej, riktigt rolig hockeymatch att spela. Två lag som är otroligt bra ute idag. Det är liksom derbykänsla. Det är fullt i den här kamperna och bra partner ute.